Hejsan, ni är varmt välkomna till att titta på den här lilla filmen som en av lärarna vid Torsås korrespondensgymnasium har spelat in. Den handlar om humanismen. Jag hoppas att det blir en givande liten föreläsning och att ni finner ett visst nöje i att se den. Ni är varmt välkomna. Hejsan, mitt namn är Lars Hjelmberg och jag är en av lärarna på korrespondensgymnasiet i Torsås. Jag undervisar bland annat i etik och livsfrågor och jag undervisar i religionskunskap, filosofi, geografi är egentligen mitt huvudämne. Jag kommer nog att göra en hel del exkursionslektioner senare vid något annat tillfälle. Men nu är det humanismen vi ska snacka om idag och då skulle jag naturligtvis ha skrivit humanismen överst här. Humanismen kan man säga påbörjades för ganska länge sedan. En del menar att Sokrates och Platon var tidiga förespråkare för humanismen. Deras humanism skulle i så fall kunna kritiseras för att den bara omfattade de fria männen. Halva mänskligheten är kvinnor och de omfattades egentligen inte på samma vis, ansågs kan man nog inte säga. Och likadant de som inte var fria, slavarna. Det var en ganska begränsad världsbild tycker jag nog som de hade, men någonstans ska man ju göra ett avstamp. På 1900-talet så föddes en man som hette Abraham Maslow. Han föddes 1908 och han dog 1970. Abraham Maslow, han var, vad ska man kalla det, han studerade psykologi bland annat. Och han tittade på människan, vad är en människa? En av tankarna med humanismen är att det finns en väldigt positiv människosyn. Man tänker att människan vill gott och människan har goda avsikter rent allmänt. Man tänker att människan är fri. Men människan, sa Maslow, har vissa behov. Vi har behov, basbehov. Vi behöver få vår föda, vi behöver få sömn och vi behöver de här sakerna. Sexualiteten satt han också in som ett basbehov. Framförallt för mänskligheten då, för annars kommer hela mänskligheten att dö bort om inte den finns. Så att det är ett bas, de olika basbehoven, trygghetsbehoven. Vi behöver känna oss säkra, vi behöver känna oss trygga helt enkelt. Vi behöver, och egentligen där kanske man kan räkna in också trygghet när det gäller att jag har kunskap om att jag faktiskt kommer ha mat nästa vecka också. Och så att trygghet är att veta att basbehoven kommer att tillfredsställas även under en överskådlig framtid. Men också trygghet på många andra vis. Vi är säkra helt enkelt. Vi behöver tillhöra en grupp. Vi behöver känna gemenskap med andra människor. Det är ett starkt behov hos oss människor. Vi är gruppmänniskor eller gruppvarelser i den bemärkelsen. Vi känner oss bäst, känner oss starkast eller bäst när vi har en plats i en grupp. I den gruppen vill vi ha uppskattning. Vi vill känna att vi får respons och får positiv uppskattning på det vi gör. Och när allt de här i bottengrejerna här är riktigt uppfyllda, då kan vi också söka vårt eget självförverkligande. Då kan människan är fri att välja att leta det som man själv tycker är roligt och det man själv känner att man brinner för och har lust för. När vi har de här mer grundläggande behoven så kan vi också utveckla oss själva och välja att bli något annat. Vi kan, eller ja, inte bli något annat utan kanske bli oss själva. Det kan handla om att söka makt eller köpa prylar eller på olika vis det här. Det kan vara precis vad som egentligen det som du känner för och brinner för. Människan, jag säger att humanismen har en positiv människosyn. Och i det där menar jag att man tänker sig att människan är förnuftig och människan vill egentligen gott i grund och botten. Där skiljer ju sig med synen från till exempelvis psykodynamiska synsätt och många andra filosofers synsätt också. Hobbes till exempelvis, fast den har vi inte nu alls överhuvudtaget i de här kurserna, så varför ska jag dra upp det? Men människan är inte egoist i alla fall. Vi har inga medfödda anlag som gör oss till egoister, utan är vi egoister så är det inlärda beteenden ifrån gruppen. Det finns inga fysiologiska behov av att vara egoist. Kanske man inte skulle tycka det, men så säger i alla fall humanismen i den här tappningen. Vad skulle vi mer säga om humanismen?
Inom vård och omsorg så är det här ganska viktigt med humanismen. Inom svensk sjukvård så försöker man grunda hela sjukvårdssystemet på humanistiska ideal. Vi ska bygga på att alla får lika rätt till behandling och alla ska få ha sin egen fria vilja. Min kropp är någonting som jag äger. Ingen annan får bestämma över min kropp. Jag har alltid rätt att neka till behandling. Jag har alltid rätt att få säga nej när jag känner för att säga nej. Min livsåskådning jag har, om jag har en annan livsåskådning, ska få vara vägledande för mig och ingen annan ska få lägga sig. Humanismen är ju ganska vidsynt så. Den tillåter mig att tänka annorlunda. Den tillåter också mig att säga nej till att få en blodtransfusion. Skulle jag tillhöra Jehovas vittne och inte vilja ha blod eftersom människans själ är i blodet och jag vill inte blanda min själ med någon annan människas själ, så kanske jag säger nej, det där vill jag inte vara med om. Då säger de humanistiska idealen att det har jag rätt att neka, även om det innebär döden för mig. Så att svensk sjukvård försöker att ganska så långt eftersträva att följa humanismen. Skulle man titta på detta så till att börja med så vill man uppfylla basbehoven, trygghetsbehov, hälsan. Man vill kunna andas och man vill ge föda. Man vill läka det sjuka i kroppen. Och när allt detta är uppfyllt så de som bor på ett långtidsboende till exempelvis, där försöker man hitta vägar för de människorna att självförverkliga sig. Om du bor länge på ett och samma ställe så ska du ändå kunna känna en mening med livet. Så att humanismen är väldigt, väldigt vägledande för hur svensk sjukvård fungerar och hur man lägger upp tankarna bakom vården. Framförallt så är det ju människans rätt att fritt få välja, fritt få bestämma. Ingen annan ska få tala om för mig vad som är rätt för mig, utan det är sånt som jag själv ska veta bäst. Jag ska inte hålla på längre, utan detta var bara en väldigt, väldigt, väldigt kort introduktion. Ni får läsa mer i boken och så kämpa på nu. Ha det bra, hej! Ja, men välkomna tillbaka nu efter den här lilla lektionen. Ja, lite underhållande var han ju, den där killen, men han kunde ha läst på lite mer så hade han ju varit ännu intressantare. När det gäller humanismen så tycker jag ju gott han kunde ha pratat lite mer om till exempelvis organen i vår kropp. Har vi rätt att äga dem själva eller kan någon kräva av mig att jag ska ge bort dem? Humanismen säger ju att jag bestämmer själv över min kropp. Den är min och det som är mitt och det äger jag. Min kropp är min och därför om jag vill ge bort en njure till eller inte, det är min ensak, även om min bror eller syster skulle dö av att jag vägrar ge bort den. Så att varje... Men gäller detta även efter jag död då? Ja, rent allmänt kan man nog säga att humanismen tycker att jag ska äga mina organ även efter döden. Och det är ju därför man har de här organ, eller donationskorten som folk ska skriva på och man behöver veta det. Vad tycker vi? Vill den här människan skänka sin njure eller vill han ge bort sitt hjärta efter han är död? Därför att det är min kropp och jag bestämmer om den även efter min död. Ja, det är den vanligaste hållningen inom humanismen i alla fall. Och därför så måste du själv ta beslutet i god tid. Ja, du vet ju faktiskt aldrig när du kommer att avlida. Så humanismen, du kanske tänker att det är klart att jag ska ge bort mina organ, men det är inte givet att du kan göra det ifall inte du själv har medgett det på något vis. Och det är för att sjukvården är ju väldigt påverkad utav de humanistiska idealen på väldigt många vis. Så att min kropp är min och mina organ är mina. Och jag bestämmer över den kroppen alltså även efter jag är död. Jag bestämmer också, eller gör jag det? Om min död, gör jag det? Bestämmer jag om min död? Vad tycker humanismen? Bör jag då få bestämma själv när jag ska dö och hur jag ska dö? Där är ju humanismen mycket, mycket mera kluven och ger inga riktigt, riktigt enhetliga svar. Det är många som förespråkar att man ska tillämpa dödshjälp när någon är svårt döende. Men det finns också andra som förespråkar att man inte ska göra det.
Och vilket som är rätt och vilket som är fel, ja, det vet jag inte. När det gäller dödshjälp så brukar man ibland skilja på passiv dödshjälp och aktiv dödshjälp. Det som kallas för passiv dödshjälp, ja, vad ska man säga, det är ju egentligen ingen dödshjälp alls. För att det är ju när man låter naturen ha sin gång, när man låter människor dö så som människor alltid har dött. Och jag vet att P.C. Jersild har sagt att han ansåg att det kan man inte betrakta som dödshjälp. Han tillhör ju förespråkarna för dödshjälp. Och vad jag förstår så är han humanistisk. Så att det är kluvet. Man kan vara både för och emot i den frågan. Är ni intresserade av den här frågan så tycker jag ni kan ta reda på lite hur man ser på saken i Schweiz och hur man ser på saken i Holland. För då kan man ju få ett lite vidare perspektiv än bara det svenska perspektivet. Man kan också titta på hur man ser det helt andra kulturer och hur man har gjort historiskt. Men nu får det vara nog pratat ifrån mig, utan nu får ni sätta er och plugga eller göra något annat som ni tycker är riktigt kul. Hej då med er!